Vad sa du? Forsån, Jämtland, Piteälven. Henna så jävelysiskt jäbbigt. Jo, nästan hälften. Ja, vi gått snart 2 mil idag. 18 kilometer. Cirka 2, 1,5 kvar. Är det 2 mil kvar? Ja. Ja, det vet jag om det är 3 kanske. 4. Jaha. Vi måste korsa gränsen. Om vi tar det ikväll eller? Det måste vara sik. Så jag har missat typ 10 mothugg annars. Nu. Du landar på. Nej! Det var fan mitt i hålet. Det var kul. Ja. Så länge det varade. Vad var det för något? Kul var det när det varade. Jädda. Jävligt skrejta garbo.
Oj. Ja då, så det. Okej, läget på Fosfors är fisken. Kom in med. Framför Albin. Då ryckte jag sådana här, vi sa en fisk till och sen så har vi bara fort. Kul att det levererar när jag någon till. Fan vad en snabb morgon är ju. Jo, det där var sexigt. Jag tänkte när du var live på hela sjön bara. Ja, jag fick fan ångest. Ja då! Där är fan. Det är fan karman. Kasta över min lina. Oh, satan! Är det hoven, Albin? Jo, gärna. Har du halsat lätt? Nej. Jo. Jag känner i tältet att det börjar boila lite. En Uno-match. Ja, fram med Uno. Thank you.
banan. Någon livsläxa av det där då? Ja, fiska aldrig röding mer. Nej, det är som besvärligt när det börjar blåsa igen. Fem minuter. Okay.